Ni hörde rätt! Färsk mjölk! Vad är det? God jul och en gott nytt år! What is it? I'm gay. Så Lottie tar fram kontrollen och så kör vi. Abracadabra. Det här är jag. Ung, tonåring och en liten skit. Och här är jag just nu. Gammal, erfaren, men fortfarande en liten skit. Och kan ni alltså tänka er att det har gått 20 år sedan när jag påbörjade den här resan. Jag började med att jag filmade några roliga snuttar som jag tyckte att det var roligt. Och för första gången jag testade göra animationen och den allra första video som jag släpptes på YouTube var förstås en animation som var spökprat. Och vid den där tidpunkten så skulle jag nog senare att jag skulle göra så mycket av allt det här och att jag kommer som utvecklas och även också upptäcka nya sätt att underhålla som livesändning och podcast. Så vad kommer jag göra för att fira detta? Några av er brukar ju alltså fundera på hur jag gör alltihop. Hur jag animerar, vilken kamera jag använder, hur jag filmar, hur jag klipper den här videon. Och hur vet jag vilket innehåll jag ska göra? Så det är vad jag kommer att göra. Och det är att visa er bakom all arbete med det som jag håller på. Och visa er några tricks som jag gör. Men först så vill jag klargöra en sak, att när ni kommer att titta på detta så kommer jag inte att lära er hur jag gör en video, utan bara visa alltså hur jag brukar göra. Men det kan vara så att ni kommer nämligen att inspirera er så att ni kan också göra det själva. Och så kommer jag också att visa er hur jag gör just nu. För det kommer att skilja med hur jag gjorde då. Men jag kommer ändå att berätta hur jag gjorde det. Och sen kommer det hända så att jag kommer att hoppa emellan de här projekterna som jag håller på. Så att jag kan alltså visa er vad är det jag gör. Så att animation kanske är en helt annan sak och kanske en video kommer att vara någonting helt annat. Med det så tycker jag att det är dags att börja prata med det första man gör. Skriva manus. Visst kommer det här att bli roligt! För det är så att när man ska göra en projekt så måste man ha en idé. Och då ska det vara nedskriven. Och det brukar vara så när man ska göra en film eller en video. För det är så som många alla brukar göra från början. Är att när man ska påbörja någonting så har man inget manus. Utan man bara slänger in så mycket man kan som man har från hjärnan. Och det har man ju gjort som när man var som en person. Och alltid när det kommer en ytterligare en som skulle vara som en skådespelare så ser man ju vad man ska göra. Men det som man gjorde då, det var inte så professionellt gjort. Och har man ingen manus då kanske det inte blir riktigt bra. Så har man en manus så har man då en plan vad man ska göra. Och om man skulle kunna säga så att du har skrivit en manuset men du har inte tid att göra, så kan man ju då bevara den. För att sen efteråt när man har tid ta fram den och påbörja med det som man har skrivit. Och det är faktiskt helt enkelt. Jag tar upp ett skrivprogram på dator och så kommer jag fram en idé. Och många brukar faktiskt som använda Word som en standard. Men senare efteråt så börjar man utforska några nya sådana här skrivprogram. Som en av dem är förstås Google Docs. Och så har jag förstås upptäckt OpenOffice.
Men det slutar med att jag använder ju Apples eget skrivprogram Pages. För jag tycker faktiskt att det har ett smidigare arbetsytan. Och så har de förstås en molnserver som iCloud. Men jag är också medveten att andra skrivprogrammen har också det. Så vi börjar att skriva och jag har nu tanke att till senare att jag ska göra en recension eftersom att jag har ju skaffat den här konstiga instrumenten Automaton och det här kan vara riktigt bra att göra en recension av det för det finns så mycket att prata om det. Så vi börjar att skriva om just det. Och det första vi ska göra är att skriva en titel till detta. Jag brukar köra på den här typiska sätt som man säger det här är produkt och så är det en recension. Men den här gången så tänkte jag på att jag kanske ska specificera detta med en mening på den här titeln. Så jag kom på en sak vad det här skulle kunna heta och detta kommer nämligen att variera när jag påbörjar göra den här video. Så då ska vi se här vad man skulle kunna kalla detta för. Varför är Automaton så knäppt fenomenalt? För som sagt, det är för att jag tycker faktiskt att den är ju knäppt den här. Men den är ju faktiskt så fenomenalt hur det funkar. Och det är så att om man skriver faktiskt en titel från början, det kanske inte är fastspikar utan det kan ju hända så att jag kommer kanske att ändra på titeln till senare vad jag tycker faktiskt är bäst. Men det är ju bra att ha den här första så man vet ju vad det här handlar om. Så man skulle kunna nog säga så här att det är som en kodtitel tills efter när jag har gjort video om det kommer att bli det eller kommer det att heta någonting annat. Så låt oss påbörja skriva detta. När man har varit på YouTube och kollade runt så märker man en mojäng som många spelar på. Och då undrar man, vad är det för något? Man har sett att de som har det spelar många olika covers, allt från låtar och tv-spel. Det finns en dedikerad YouTube-kanal som kör med den mojängen och så är detta känt från att vara på den spanska Talang. Så, då har vi faktiskt första meningen på den här recensionsvideo och jag kommer att fortsätta att skriva på detta. Och när jag brukar skriva så brukar jag inte använda de här manusformatsmallar som Courier-typsnitt som alla de här manusförfattare brukar skriva. Utan jag vill bara få ut det så snabbt som möjligt. Så det är bara som öppna en dokument och börja skriva. Och det är nu vi kommer till det intressanta. För den här skrivprogrammet som jag sitter och skriver på, så sa jag ju innan att den har ju ett molnserver. Och varför är det bra att ha det? Och det är att då behöver jag inte sitta här framför datorn och skriva. För då kan jag vara borta någonstans och fortsätta att skriva på det manuset som jag påbörjade. Och då skriver jag det från min iPad där jag som uppgraderar det med ett tangentbord. Och då sitter jag här och fortsätter att skriva på det som jag har påbörjat från min dator. Och det här håller jag ju på när jag har som rast på jobbet. Eller jag kanske är hos mina föräldrar eller träffar jag släkter i Finland. Och så kan det ju också hända så här att jag kanske är som ute och går eller sitter i bussen eller på tunnelbanan och så kommer jag på någonting eller så hör jag på nyheter som jag kanske ska ta med till podcasten. Då gör jag så att då tar jag fram min mobiltelefon och så tar jag upp dokumenten därifrån och så skriver jag in den. Så kanske jag skriver resten på iPaden eller hemma. Så skrivande, det gör jag ju hela tiden. Och hur ser det ut när den är klar? Låt mig ta som ett exempel och ta en gammalt dokument. Som, om vi tar som till exempel när jag gjorde manuset till Steam-hårdvaror som jag gjorde det år 2018. Så ser ni ju då här att här har jag skrivit så mycket text. Men vissa kanske ni ser på självaste texten att det ena har faktiskt en fet text och den andra har faktiskt en smal text.
Och det är för att jag ska kunna veta vilken del jag ska spela in bara min röst eller vilken del som jag ska spela in framför kamera. Som den feta texten betyder att då kommer jag att spela in framför kamera, och den som är smal så spelar jag in bara med min röst. Och här har vi dokumenten till när jag gjorde animationssketcher The Ultimate PSS Minute Film 11. Eftersom att det är bara en sketch så har jag bara skrivit olika dialoger och även också vad som händer i den scenen. Och vanligtvis när jag har skrivit någonting som händer i scenen så brukar jag skriva i kursiv. Men när jag ser i dokumenten så har jag ju inte det, och då kan jag tänka mig att då måste jag som har skrivit så fort att jag vill ha ut det som möjligt. Men manuset behöver inte vara en video, utan det kan även också använda till mycket mer, som till exempel livesändning och podcast. Och tar vi som exempel som podcast, så har jag som skrivit en hel del av ämnen som jag tänker som ta upp. Och det brukar vara så att när jag spelar in det så läser jag ju bara det som jag kommer att ta upp. Men jag brukar inte som läsa igenom, utan det här är ju lite mer av de här stödmeningar vad jag ska nämligen prata om. Så det som står på den här texten, det kanske inte kommer ut som jag pratar om just det. Och det kan också hända så här att om det är någonting som jag måste verkligen ta upp men jag har inte hunnit skriva om det, då tar jag upp det bara muntligt. Och så tar vi som livesändning. Och till skillnad av den här dokumenten och alla andra som ni har ju sett, så är ju texten större. Och det tänker jag berätta till er varför jag har det när vi ska prata om hur jag livesänder. Och här är ju också samma sak som podcast, att det här har jag som några stödmeningar vad jag ska prata om under sändningen. Så jag kan ju säga vilket som helst, men så länge så jag följer det som jag har skrivit ner. Och nu så kommer vi till ljudinspelning, och detta gör jag ju då när manuset är klar, och då gör jag ju då när jag ska spela in min röst till en animation. Det kan vara så att jag ska då spela in för recension, eller så gör jag som en hel podcastavsnitt. Och under tiden som jag har hållit på med allt det här så har jag haft många mikrofoner. Och det första som jag har ju då använt när jag spelade in var ju en sån här liten öronsnäcka som man sätter ju här. Och mikrofonen ligger ju på sladden. Och det lät ju inte bra när den hänger sig. Så det enda jag gjorde för att det ska låta så tydligt är att jag tar ju den här lilla mikrofonen på sladden och håller framför min mun. Om ni vill undra vad jag är ska jag berätta att jag tog lite drickapaus. Så då hörs det ju väldigt tydligt. Men efter det då hade jag då en riktig mikrofon, alltså en sån här headphones-mikrofon som man har som hörlurar, och så är det som en mikrofon framför sig. Och det var som bättre, kanske inte det bästa ljudkvalitet, men det var det närmaste jag kunde som använda det när jag ska spela in. Men en mikrofon som jag har haft så länge, som jag har ju då använt sedan 2010, och det var ju Blue Snowball. Och jag har ju som spelat in det i många videos, animationer, och har även använt den också när jag ska spela in podcast och har gjort livesändningar med det. Så vi får tacka iPod att de förändrades hur vi lyssnar på musik, och att det har ju utvecklats hur vi lyssnar. Äsch! Äsch, äsch, äsch! Åh, nej, nej! Nej! Jag dog! Vi brukar lägga 5 kronor på den här lilla korgen. För, ja, det kostar ju att ta kaffe. Och det har jag gjort ända tills 2023. Men nu så använder jag ett bättre mikrofon som är Elgato Wave, där jag också har ett mikrofonarm fastspänd på bordet som jag inte har haft det förut. Men också så tycker jag det är smidigare att ha det, så jag kan alltså flytta den här mikrofonen i luften överallt och ha den i närheten när jag ska spela in. Och det låter ju mer proffsigare
för att vara en USB-baserad mikrofon. Så för att spela in så använder jag Öppenkälls ljudprogrammet Audacity, som är ju gratis att hämta. Och sen är det också en sak som ni borde också tänka är att när jag spelar in så brukar jag inte vara perfekt när jag gör det. För det kan ju hända att jag kan ju som svamla bort ord när jag håller på och spelar in. Det kan vara att jag stoppar till när jag säger fel eller att jag vet inte vad jag ska göra. Det kanske är att jag är torr i munnen och inte har tagit någon vätska när jag ska spela in. Och det kan också vara så att den meningen som jag spelar in kanske inte stämmer och då måste jag improvisera en ny för att det ska låta bättre när jag spelar in. Och det kommer ni få se just nu när jag spelar in det. Där jag har nu upp en dokument där jag kommer nu att spela in min nästa Storytimes video. Och ni ska få se faktiskt hur det ser ut när jag spelar in det. Jag brukar inte vara den som försöker göra mig så fin. Allt jag bara gör är att ta en dusch, borsta tänderna med tandpet. Jag brukar inte vara den som försöker göra mig så fin. Allt jag gör är bara... Jag brukar inte vara den som försöker göra mig så fin. Allt jag gör är att bara ta en dusch, borsta tänderna med tandpetare och flårkörningen. Jag känner mig som att jag vill vara det som jag är. No makeup apply. Ja, och så går det till. Och nu efter när jag har spelat in det så brukar jag ju då sitta och fixa det ljudklippen. Och då kan det vara så att jag tar bort den delen när jag som stannar till eller när jag svamlar bort med ordet och försöker som sitta ihop för att det ska låta som att jag fortsatte att prata. Alltså, fake it till you make it. Och sen så brukar jag fixa den här ljudkvaliteten genom att normalisera ljudet och förstås använda den här brusreduceringen så jag kan ta bort den här som hörs i bakgrunden. Och sen efteråt när jag gjort det där så sparar jag det som en ljudfil. Och efter jag har sparat den ljudfilen så brukar jag göra så att då tar jag upp den här manuset och så markerar jag det som jag har spelat in och lägger då grönt. Och sen ovanför här så brukar jag göra så att då skriver jag med röd text VO1. Alltså betyder det voiceover nummer 1. Som heter ju samma sak som ljudfilen som jag sparade. Och det är så jag brukar göra för att jag ska då hålla reda på vilken del i texten som jag har som spelat in och att det finns ju då redan inspelat. Och sen när jag brukar som markera de här texten så gör jag ju på olika sätt. Grön så betyder det att då har jag spelat in klart den delen. Gul så betyder det att då håller jag på att spela in men jag är inte helt klar med det och kommer nämligen att fortsätta att spela in det senare. Och sen rött, då har jag som strukit bort den meningen där jag tar inte med och spelar in det. Och här kommer då en sista sak som jag vill då dela med er. Det gör ju ingenting vad du använder och hur du skriver. Om det är bara du som gör ju allt det här så är det bara fritt fram att göra det. Men har du någon annan som vill ju faktiskt vara med och vill göra som skådespeleri eller vill vara med och skriva så måste du göra det tydligt för den andra så att det kan alltså hänga med. Och sen är det också okej att improvisera allt som ni har som skrivit ner. Som till exempel animation. Jag har hört många tro nog att det handlar om att man animerar först och sen så spelar man in ljudet sen. Men så ligger ju inte läget hur man gör. Utan man först spelar in ljudet först för att sen efteråt animera baserat på det som man har ju som spelat in. För att ge den här utmaningen att matcha och synka det ljudet tillsammans med animation.
Så, då har vi allt som vi behövde. Manus och ljudet som vi har ju då spelat in. Så nu är det allt vi behöver bara göra är att påbörja att göra en video. Och det kommer jag att visa er i nästa kapitel. Och nästa gång när vi ses igen är det dags att börja filma. Glöm inte att lyssna på PSS podcast som släpps först på Patreon och sen vecka efter till podcastplattformar som Spotify.